ska vi kika här på Hansen igen. Se här på röntgenbilden, va? Det är en tydligt konstaterad förslitningsskada på handlovens båtben samt leder och muskulatur i och kring tummen. Oj, det låter allvarligt. Det råder tyvärr inget tvivel om att det här är mycket långt gången, så kallad swipe-skada, orsakad av skadliga mängder svepande rörelser gjorda med tummen i samband med användandet av en dating-app. Åh nej, har jag fått Tinder-tumme? Ja, verkar tyvärr inte bättre. Alltså normalt ska ju brosket i tumleden fungera som en stöpdämpare, va? Och gör att benen kan glida mjukt mot varandra på det här sättet. Men eftersom du har swipat orimligt länge på den här appen för att hitta någon att gnida dig mjukt mot på andra sätt, så att säga, så har ju brosket här i tumleden fått betala priset. Kommer det någonsin bli bra igen, eller? Går inte säga i nuläget. Men jag rekommenderar att du tar första bästa person som dyker upp på appen och aldrig öppnar den igen. Okej. Alternativt att du raggar på krogen, men då har du ju skrumplever som en riskfaktor, så det är väl hugget som stucket. Ja. Ja, det är synd, du har ju en jävla fin benstomme.